Lesson 1. Family Relationships. Vocabulary. Listen and repeat. En kvinna och hennes bil. En kvinna och hennes katt. En man och hans bil. En man och hans katt. Två kvinnor och deras bil. Två pojkar och deras bok. Tre män och deras cyklar. Tre flickor och deras böcker. De läser sina böcker. Hon läser sin bok. De äter sitt bröd. Han äter sitt bröd. Det här är vår bil. Det här är vårt barn. Det här är våra föräldrar. Det här är min mamma. Det här är min pappa. Det här är min son. Det här är min dotter. Det här är min cykel. Det här är mitt bord. En familj. En kvinna och hennes dotter. En man och hans son. En familj. En pojke och hans pappa. En flicka och hennes mamma. En bebis. En kvinna och hennes man. En flicka och hennes föräldrar. Två flickor och deras föräldrar. En man och hans fru. En kvinna och hennes barn. En pappa och hans dotter. Föräldrar och deras söner. Pappan leker med sina söner. Mamman leker med sina döttrar. Pojken leker med sin hund. Kvinnan leker med sin katt. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12.
är 2 år. Hon är 3 år. Hon är 4 år. Hon är 5 år. Hon är 6 år. Hon är 7 år. Hon är 8 år. Lesson 1. Family relationships. Speaking. Listen and repeat. En man och en hund. En kvinna och hennes hund. En flicka och en häst. En polis och hans häst. En kvinna och hennes bil. En kvinna och hennes katt. En man och hans bil. En man och hans katt. En man och hans bil. Hans bil är röd. Han kör sin bil. Han kör hans bil. Hon äter sitt äpple. Hon äter hennes äpple. Han läser sin bok. Han läser hans bok. Det här är min mamma. Det här är min pappa. Det här är min son. Det här är min dotter. Det här är min cykel. Det här är mitt bord. Det här är min vän. Det här är mina vänner. Det här är min bror. Det här är mina bröder. Du är min bror. Du är min syster. Du är min vän. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 0. Hur gammal är du? Jag är 5 år. Hur gammal är du? Jag är 4 år.
gammal är han? Han är 6 år. Hur gammal är hon? Hon är 7 år. Lesson 1. Family relationships. Pronunciation. Listen and repeat. En flicka och hennes föräldrar. Föräldrar. Hon är läkare. Läkare. De är vänner. Vänner. De äter sina äpplen. Mamman leker med sina döttrar. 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 Pappan leker med sina söner. Söner. De är bröder. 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 En man och hans fru. Fru. Du är min fru. Du. En familj. Fa. Milj. Familj. Familj.